aldrig vågat ta min chans. Allt har varit grått och svart. Dagen, natt i natt, ingenting är som förut. Du hade levt ungefär en fjärdedel av ditt liv. Förstod hur det kändes att få leva på lånad tid. Dina timmar, de rann snabbare. It's on that bed. Publik även här. Tack ska ni ha. Ja, hörni, där så håller den här adventsveckan på att dra sig mot avslutning den också. Det är så fascinerande ute i